Styrkestepp tillsammans med mig, Frida och Anneli. Ja, nu börjar pulsen komma. Ja, jag känner också det. Som ett brev på posten varje gång. Yeah. Pulstopp nummer 2. Go! Djup ner. Lite djupare. Kraften uppåt. Utmaning. Oh, utmaning gör att vi växer, Anneli. Ja, det är bra. Rum. Pulsen ska upp. Andas. Pole final.